Det här är ett så kallat träd. Så nu ska ni få en tumregel som är jävligt bra att komma ihåg. Få träffen att sitta mitt i klubbet. Man hamnar ju ofta i skiten i den här sporten. Om man har lite problem med bollbanan och sådär. Och när man är ute i skogen då kan det vara bra att lära sig hur man skruvar ur sig jobbiga situationer. Och det tänkte jag visa idag. Det här är ett så kallat träd som vi sätter ner här borta. Väldigt vackert träd. För att förstå det här med att skruva bollen då är det helt viktigt att först bestämma vart bollen ska starta. Och det har ju väldigt mycket att göra med vad bladet gör. Så kolla här nu. Om jag har ett öppet blad och bara slår en liten lös chip här, då sticker den naturligt till höger. Om jag har ett väldigt stängt blad och bara gör en liten lös chip här, ja, den sticker till vänster. För de som oftast vill skruva den här, eller så här. Det som är viktigt därefter är att förstå att vi måste bestämma vart vi siktar. Och sen är det nästa steg i hela liksom spåret i svingen som hjälper oss att skruva bollen. Så i det här fallet då så vill jag starta den till vänster och den ska skruva till höger. Jag siktar då till vänster om trädet. Ställer upp mig lite öppet för att skapa ett spår som är utifrån. Och det jag gillar att känna sen, det är att blocka slaget för att hjälpa skruven att se om det funkar. Ja. Det är, ja. Perfekt. Den är skitbra. Ja, det är fantastiskt. En riktigt fin kurva till höger. En så kallad slice som många känner igen, eller hur? Ja. Och sen har vi då det alla eftersträvar, den här fantastiska drån, eller en hook kanske man behöver i det här fallet. Tvärtom, bara sikta till höger om pinnen. Och här så försöker jag stå lite mer stängt, vilket innebär att jag drar bak den här foten. Jag försöker slappna av lite den här armen så jag kan skapa ett mer spår inifrån och försöka skruva runt bollen på det här sättet. Jag tänker lite också med i träffen. Alltså jag försöker skapa den här skruven med handen också, viktigt att förstå. Det handlar inte bara om spåret, tycker jag, utan jag försöker liksom få den att stängas lite grann. Speciellt om jag verkligen behöver liksom hocka runt den. Då kan det se ut så här. Ja. Inte så mycket skruv som jag hade hoppats på, men det är fortfarande en liten vänsterskruv på den. Annan jobbig grej som man kan hamna i, eller man kan behöva slå bollen lågt om du liksom behöver slå under en gren eller någonting. Vad gör man då? Jo, det är inte krångligare än så att Emil ställer sig kanske här. Det här försöker jag hålla sjukt simpelt, verkligen inte krångla till alls. Bollen, jag gillar att ha den så långt bak jag bara kan. För att liksom attackera bollen neråt på det här sättet. Ställer jag den här framme, då blir det väldigt lätt att slå upp bollen, som du säkert förstår. Jag stänger även bladet, inte för mycket men ganska mycket, för att liksom få ner loftet på klubban. Och sen härifrån så attackerar jag bara rakt ner på bollen. Lågt, skönt, så här. Den bara drar iväg. Perfekt.